Han snackar oss. Friberg. Bås fortsätter spela bra försvarsspel. Pressar Uppsala till ett svårt skott kanske. Här kommer trea. Axel Nordström. Jakob Sigurdsson. Det är Bisping, sänker till igen. Viktig Gellefors, lång trea, sänker den och vi har 16-18. Aris Connor, nice. Jai Smith. As person slaps gott. Oh. Han snackar oss, Axel Nordström. Han kommer skjuta den här skott, jag lovar er. Jag bara gillar den typen av moves. Ah! Ah, det är Sekovic. Han snackar oss, snackar oss. Ut till Gärdefors. Gärdefors då trean. Snabb release var han, pojken. Jai Smith. Oh, kraftfullt! Axel Nordström. Step back, två poäng, Axel Nordström. Jakob Sigurdsson sänker trean. 23 sekunder kvar av tre perioden. Man snackar oss till Axel Nordström. Viktor Gärdefors sänker den trean. Löfven Johansson. Fick han till show. Där tog vi oss ledningen med blott ett poäng förvisso. Axel Nordström bökade under korgen. Step back. Au, vilket skott. Axel Nordström. Sigurdsson. Simon Gunnarsson. Allan Sekovic sänker trean. Folk som är statistik. Statistik i alla fall. Ja, det var matchen. Och Uppsalas chanser att gå till slutspel minskade drastiskt. Gör med det.